Nu har vi hållit på en vecka med elläran, va? Och jag tror bara vi har lärt oss en enda ny storhet. Vilken är den storheten? Q. Ta någon Q. Vad betecknar Q för storhet? Nej, ja. Q och C är två olika beteckningar. C betecknar kolomb. Det är enhetsbeteckningen för den här storheten. Och vad kallade vi storheten? Laddning. Laddning, eller ibland laddningsmängd. Det är samma sak. En kolomb var ganska mycket laddning, pratade vi om sist. Hur var det med det? Vad kunde vi göra med en kolomb, eller två enkolombsladdningar? Minns ni den här? Vi kunde få dem att påverka varandra med väldigt stor kraft. Kolombkraften får vi med hjälp av Coulombs lag. Som såg ut så här. Där K var en ganska stor konstant. 9 gånger 10 på 9 ungefär. Vilket betydde att om vi hade en kolomb på ett ställe och en kolomb på ett annat ställe och de var en meter ifrån varandra, så blev den där kvoten 1. Och kraften mellan dem blev den här kolombkonstanten, det vill säga 9 miljarder newton. Vilket är väldigt mycket kraft för två föremål som är en meter ifrån varandra. Så hela kolomb kommer vi sällan upp i när vi håller på att fördela omladdningar, utan vi pratade om nanokolomb och mikrokolomb när vi gjorde lite räkningar. Så vi vet alltså hur laddningsmängden hänger ihop med kraft, till exempel via storheten sträcka och den där konstanten. Men idag tänkte jag att vi ska introducera ytterligare 3 storheter som är väldigt betydelsefulla inom elläran. Och jag vet inte, ni har säkert hört talas om dem tidigare. Är det någon som kan nämna någon storhet som ni förknippar med ellära eller elektricitet? Volt. Mm. Volt är inte en storhet. Men på samma sätt som kolomb är en enhet som hör till elläran, så är volt en enhet som hör till elläran. Den betecknar vi med ett stort V. Spänning, precis. Och spänning är faktiskt storheten som vi mäter med enheten volt. Och när vi betecknar spänning, då gör vi det med bokstaven stora U. Om det är en likspänning. En spänning som inte förändras. Mm. Har ni hört talas om några andra? Ström. Ström, precis. Ström är den andra storheten. Vad mäter man ström med för enhet? Lydia? Ampere. Ampere, mycket riktigt. Ampere. Och den betecknar vi med ett stort E, A. Och den här betecknar vi med ett stort I. Och sen tredje storhet. Elsa. Resistans. Bra. Betecknar vi med ett stort R. Och vad mäter vi den med för enhet då? Vad är det där för bokstav? Omega. Omega. Det är stora omega. Ja, Lydia. Ohm. Ohm, precis. Ohm kallas, heter storheten, men vi betecknar den med omega. Och de här 4 är gamla fysiker då, som höll på med det här. Volta hette han egentligen. Italiensk matematiker som byggde ett galvaniskt element. Jag vet inte om ni har stött på galvaniska element i kemin. Och då har ni pratat om spänning i alla fall. Att de kan generera olika spänningar beroende på vad de är gjorda utav för material och vad man har för elektrolyt och sådär.
Det kommer vi inte att fördjupa oss speciellt mycket i, utan vi ska försöka prata om de här tre storheterna och hur vi liksom, vad de har för betydelse och vad de har för fysikalisk tolkning. Så ni började med storheten volt. Och det är jag inte förvånad över. För när vi pratar om volt, så pratar vi om 220 volt ibland och 12 volt ibland och 5 volt ibland. Och de där spänningarna som vi pratar om då, det är ju saker som kan driva andra saker. 220 volt, det är den spänning vi har i vägguttagen. Så ett 220 volts uttag kan driva en apparat som är anpassad för att drivas av 220 volt. Men i bilen har vi 12 volt, ett 12 volts batteri. Då måste allting vara anpassat efter att drivas av 12 volt. Och har jag såna här gamla ficklampsbatterier så är det 4,5 volt som står på dem. Och de ska driva saker som är anpassade för att drivas av 4,5 volt. USB-uttagen ligger på 5 volt och så vidare. Så att, det där är något som man måste hålla reda på, så att man inte kopplar någonting som vill ha 5 volt till ett 220 volts uttag, för då går det sönder. Men det här ficklampsbatteriet då, som sagt, det står det 4,5 volt. Och då ska jag ta fram min lilla voltmeter här. Den är ju urgammal. Så här såg de ut från början. Visarinstrument kallar vi dem då. Det är en liten visare. Jag vet inte om ni ser den så tydligt. Som just nu pekar på noll. Därför att jag har anslutit 0 volt till den. Numera har vi ju digitala instrument. Såna här multimeter som kan mäta alla tre storheter beroende på hur jag väljer att ställa in den. Och som visar digitalt och med ganska stor precision hur stor spänning eller ström vi har i en krets eller i en apparat. Så om jag bara kopplar mitt 4,5 volts batteri till den här och så hoppas jag att den är rätt inställd, så borde det hända någonting då. Så. Och jag läser av ungefär 4,5 volt på den där svarta skalan. Den här är ju inställd nu på att mäta upp till 10 volt. Så då är det den svarta skalan som gäller. Så den verkar ju stämma då, 4,5 volt. Och man kan undra, vad menar vi med 4,5 volt? Och det jag brukar säga att ni ska försöka lära er då, det är att tänka att spänningen talar om hur mycket energi vi får från varje laddningsmängd av en kolom som vi får ut ur det här batteriet. Alltså, om jag kopplar det här batteriet till någonting som behöver energi, så kommer jag pytsa ut energi från batteriet med 4,5 joule varje gång en hel kolom har pytsats ut. Har ni med? Vi ska återkomma till det då. Men 4,5 volt. Och vi kan se här nu då. Om jag nu också då kopplar in det i den här lilla apparaten som är en glödlampa. Då fortsätter jag mäta hur stor spänningen är där då. Men samtidigt så kopplar jag mitt batteri. Så att pluspolen kommer till ena änden på glödlampan och minuspolen är kopplad till andra. Då lyser lampan. Fantastiskt. Hände det något där förresten? Mm. Den sjönk lite grann, va? Nu är den bara på ungefär 4 volt. Och kopplar jag ur den, ja, då går den upp igen. Så om den, nu då när den är inkopplad, så orkar den tydligen inte då ge riktigt 4,5 joule för varje kolom längre. Men om vi ska tänka som jag försöker förklara då, att vi tar ut nu, det kommer att åka laddningar genom kabeln, genom glödlampan och tillbaka till batteriet. Och det är då vi har det vi kallar en sluten krets. En elektrisk krets. Och en elektrisk krets handlar egentligen om att flytta energi från en energikälla till någonting som förbrukar energi. Så jag omvandlar i det här fallet elektrisk energi till ljusenergi och ganska mycket värmeenergi också. Och de här energibärarna då,
Det är det vi kallar för laddningar. Så vi tänker oss alltså att laddningar rusar genom den här kabeln, genom lampan och tillbaka till spänningskällan. Och varje sån här laddning kommer då avge 4,5 joule i lampan och sen åka tillbaka till batteriet och fyllas på med ny energi. Så laddningarna åker runt i kretsen. Varje gång de passerar batteriet så får de lite mer energi. Och varje gång de passerar lampan så förlorar de samma energi. Och 4,5 joule per kolom hade det varit om den här hade orkat det. Men nu ser vi att med den här lampan inkopplad så har den sjunkit lite grann. Så nu är det ungefär 4,2 joule per kolom. Så rent fysikaliskt så definierar vi alltså storheten volt. Definitionerna av storheten volt, det vill säga U, eller storheten spänning, det vill säga U, som laddningsmängd, nej förlåt, tvärtom, energi per laddningsenhet. Så ett 4,5 volts batteri levererar alltså 4,5 joule för varje kolom som lämnar batteriet och måste fylla på varje laddningsenhet som kommer tillbaka till batteriet med 4,5 joule för att vara ett 4,5 volts batteri. Men vi kan också se vad händer om jag kopplar in en annan lampa. Den här lampan. Lyser den lite svagare än den förra? Det kan vara svårt att se. Men lite svagare. En aning svagare i alla fall. Och jämför vi med den här tredje lampan. Den är inte trasig, men ja, den lyser extremt svagt. Det är bara som en liten röd glöd här. Och då kan man undra, om vi nu har ett 4,5 volts batteri, den levererar fortfarande 4 joule per kolom som passerar. Hur kan de lysa så olika mycket då? Varför lyser den här så lite och den där så mycket när vi får samma energimängd per laddningsenhet? Ja. Mm. Ja, just det. De är anpassade för olika spänningar. Det står det. Den här vill ha 4 volt, den där vill ha 6 volt och den där vill ha 24 volt. Men hur kommer det så då? Nu när jag kopplar in den här spänningen som jag har. Varför lyser den ena svagare än den andra? Verkningsgrad. Inte verkningsgrad. Edwin har någon. Resistansen är av betydelse. Absolut. Men i nästa skede så att säga. Vi har den här storheten först. Vad kan det vara som skiljer de här tre åt? Ja, om vi får lika mycket energimängd per laddningsenhet så är det ju inte säkert att det är lika många laddningar som strömmar. Eller hur? Så det är helt enkelt så att även om varje laddningsenhet ger 4 joule här så är det alltså fler laddningar som strömmar genom kretsen i den här lampan än i den här. Här är det mycket färre laddningar som åker. Varje laddning ger 4,5 joule till lampan, men eftersom de är färre så lyser lampan svagare. Så vi har alltså högre ström genom den lampan än genom den lampan. Och det kan vi se om vi ska försöka mäta strömmen samtidigt. Och då tar jag fram min gamla ampermeter. Den är fel inställd. Hallå. Ska jag byta skalan också. Så. Fast. Så, nu. 0,3 ampere. För om vi startar på den här igen, den som lyste starkast. Och nu gör jag så att istället för att låta strömmen gå direkt till lampan och genom lampan,
så vill jag först se hur mycket ström är jag skickar hit. Och det mäter jag då med ampermeter. Så strömmen går först genom ampermeter. Och sen får den passera genom lampan och tillbaka. Och vad ser vi då då? Spänningen är fortfarande ungefär 4 volt. Och strömmen, vad är den någonstans? 0,23 ampere. Vad det nu betyder. Men om vi jämför det med den här lampan, som lyser lite svagare. Fortfarande 4 volt här va? Men lite lägre ström. 0,18 kanske. Och på den här som nästan inte lyste någonting. Trots att vi har fortfarande 4 volt här så ser vi att det är jättelite ström. Ja. Så det är de här två tillsammans som bestämmer hur stor effektutvecklingen är egentligen. Hur mycket energi omsätts per sekund i en krets. Spänningen och strömmen tillsammans. Så det kommer vi återkomma till. Och om jag ska skriva den fysikaliska definitionen av ström, så säger vi att strömmen, den mäter hur många laddningsenheter som passerar genom kretsen per tidsenhet. Det här brukar vara svårt att få kläm på. Ibland kan det hjälpa att tänka, vad är enheterna för någonting? Skulle vi kunna kalla en volt för någonting annat än en volt med hjälp av den här definitionen? Om vi gör en enhetsanalys av vänsterled och högerled i den här ekvationen så vet vi att spänningen är det vi mäter i volt. Men vad mäter vi energi i för enhet? Nej. Joule. Och laddningsmängden mäter vi i enheten coulomb. Så högerledet här har alltså enheten joule per coulomb. Så en volt är samma sak som en joule per coulomb. Och en ampere, vad skulle det vara? Det skulle vara samma sak som coulomb per sekund, ja precis. Mm. Vilken av de här tre lamporna har högst resistans då tror ni? Den sista. Varför då? Ja, vad betyder ordet resistans? Ibland kallar vi det för motstånd. Mm. Resistansen talar om hur bra en ledare är på att släppa igenom elektrisk ström. Mm. Och det betyder att den här lampan som släppte igenom lite elektrisk ström för den här spänningen 4 volt, den har då en högre resistans än den som släppte igenom mycket ström. För när vi kommer till den fysikaliska definitionen av resistans, då säger vi just det, att resistansen, det är hur många volt vi behöver för att driva ett visst antal ampere genom kretsen. Alltså resistansen som vi mätte med enheten ohm har också enheten, vad blir det då? Volt per ampere, precis. Alltså om jag vill ha en ampere genom min apparat, om den då har en resistans på 500 ohm. Vill jag driva en hel ampere genom den kretsen, då måste jag alltså ha en spänning på 500 volt. Så ju högre resistans, desto mer spänning måste jag lägga över apparaten för att jag ska kunna driva en viss ström genom. Så tre sådana här förhållanden, tre proportionaliteter är definitionerna för de här
superviktiga elektriska storheterna. Återigen då, spänningen talar om hur mycket energi varje laddningsenhet som passerar genom kretsen avger i kretsen och tar upp i batteriet. Strömmen talar om hur många laddningsenheter som passerar genom kretsen per sekund. Och resistansen är förhållandet mellan de där två. Hur mycket spänning behöver jag för att få driva en ampere genom min krets? Nej, alltså resistansen är en egenskap hos lampan till exempel. Så att resistansen hos lampan förändras inte av vilken spänning jag lägger över lampan. Utan beroende på hur mycket spänning jag lägger över lampan så kommer jag däremot att få olika mycket ström genom. Och det kan vi se. Den här är ju bara på 4,5 volt. Men här har vi en annan, ett annat spänningsaggregat som jag kan variera hur mycket spänning jag får ut. Och kopplar jag in den då istället för ficklampsbatteriet, då tror jag vi kan få den där att lysa så starkt som det är meningen. Vad sa jag? 24 volt ville den där egentligen ha för att lysa som tillverkaren har tänkt att den ska lysa. Jag tror att den där, jag kanske måste ställa om den här faktiskt till, oj. Tjena. Där har vi den. Stämmer det? 1 ampere. Så 10 är 1 ampere. Så det är 1/10 ampere som den visar den. Kan jag dra upp den där till 24 volt? Det kan jag inte göra om den står för den. 30 volt. Så. Och då ska vi se. Det där är väl 24 volt. Nu lyser den där ganska starkt. Och då så ser vi att när jag har 24 volt genom den där, då har jag 0,1 ampere genom den. Men tar jag lite mindre spänning, tar jag hälften ungefär, det var svårt. Där någonstans har vi 12 volt. Ja, den blir inte hälften i och för sig. Men ju mindre spänning jag lägger över lampan, desto mindre ström får jag också genom lampan. Och på en annan lampa, den här 6-voltslampan. Nu får jag vara lite försiktig. Så inte. Då hade vi 6 volt. Oh. 30. Där har jag 6 volt tror jag. Så när jag har 6 volt genom den där, ja då släpper den igenom 0,5 ampere. Ja, precis. Vad är en glödlampa egentligen? Det är en tunn, tunn metalltråd. Precis. Och den tunna metalltråden, när vi kör elektrisk ström genom den, då kommer den att bli varm. Och när saker och ting blir varma, då börjar de lysa. Allt som är kallare, eller allt som är varmare än absoluta nollpunkten lyser lite svagt. Vi kan inte uppfatta det ljuset med ögonen förrän det blir några tusen grader. Men ett visst elektromagnetiskt spektrum har varje föremål som är varmare än absoluta nollpunkten. Så det är därför den här lyser. Och det är därför den också skickar ut en massa värmeenergi. För att den blir het helt enkelt. Och den kan inte bli hur het som helst. Materialet tål ju bara en viss temperatur innan det smälter. Nu väljer man ju ofta material som har hög smältpunkt. Men driver jag in ännu mer ström och mer spänning och mer energi så kommer den ju bli varmare. Och då blir den för varm för att fortsätta vara i fast form. Smälter den bara. Men jag tror att vi ska göra några räkneexempel på det här. För att få någon sorts hum om vad det är man kan tänkas försöka ta reda på. Och då ska vi se.
elektriska kretsar har vi massa exempel på. Genom en ledare flyter strömmen 2,0 ampere under 3 minuter. Hur stor laddningsmängd har passerat genom ledaren på denna tid? Vad säger ni? Vad har vi fått veta? Givet i uppgiften. 2,0 ampere. Hur betecknar vi det? Ja, det är ju strömmen i, va? Strömmen i är 2,0 ampere. 3 minuter, vad är det för någonting? Det är tid. Så vi har fått strömstyrka och vi har fått tid. Och vad frågar man efter? Vi söker laddningsmängden, som är Q. Har vi något samband som innehåller de där tre storheterna då? Ja. Den här ser bra ut, va? Definitionen av ström. Strömmen är hur stor laddningsmängd som passerar genom kretsen per tidsenhet. Så vi utgår från sambandet I lika med Q genom T, men vi vill lösa ut Q, va? I gånger T, ja, precis. Om strömmen talar om hur många laddningsenheter som passerar per sekund och vi multiplicerar den strömmen med antalet sekunder som vi låter strömmen flöda, ja, då borde vi få det totala antalet laddningsenheter. Det är lite grann som hastighet, sträcka och tid, va? Det vi får vara noggranna med dock är att jag vill inte ange tiden i minuter. Därför ampere var samma sak som kolom per sekund. Jag vill ha det här i sekunder.